Målet med etologi det är att försöka förklara djurens beteenden. Och en sån sak är alla deras färgteckningar. Och som jag hoppas att du kommer att se i den här videon så går det att förklara hur djur ser ut i evolutionära termer. Alltså vi kan med hjälp av evolutionära begrepp förklara varför djur ser ut på olika sätt. Här är ju ett favoritexempel från evolutionsteorin, nämligen hur björkmätare ser ut i en ljus och i en mörk form. Men varför ser de ut så? Ja, det ska vi ta och titta lite närmare på just nu. Ja, vad har den för uppgifter, färgteckningen då? Jo, den kan vara antingen kamouflage. Som varning kan den fungera. Den kan funka för att lura predatorer, för att lura bytesdjur eller för att vara sexy. Det här tar du och skriver i dina anteckningar också. Men jag ska gå närmare in på var och en utav dem just nu. Först och främst kamouflage. Kamouflage det kallas också ofta för kryptisk färgteckning. Och för att ett kamouflage ska vara riktigt bra så krävs det att bäraren både ser ut som omgivningen och beter sig som den. Alltså att den smälter in i bakgrunden ordentligt. Och jag ska ge några bra exempel på djur som är verkligt väl kamouflerade. Allra först här har vi en så kallad lövvårtbitare eller lövkatydid. Det som du ser här som ser ut väldigt mycket som ett löv, det är faktiskt en del av vårtbitarens kropp. Här ser du dess huvud och antenner som ser ut precis som pinnar. Och benen ser ju också ut som pinnar här. Så här är verkligt väl kamouflerad. Och när den rör sig på en växt så ser den ut precis som ett blad som vajar lite i vinden också. Ett annat exempel har vi här. Här har vi ett ganska läskigt rovdjur faktiskt. Ser du det? Ja, här är ju tjusiga orkidéer här. Men den här avlånga grejen som ser ut lite grann som en orkidé också. Det är en bönsyrsa. Rovdjur som äter andra insekter. Här är en klassisk vandrande pinne. Här har vi en icke-vandrande pinne. Och här har vi en vandrande pinne. Den ser ju nästan ut precis som en pinne med små pinnar. Små pinnar här också, det är benen. Här har du ett öga och huvudet sticker ut här fram till. Den här vajar också precis i vinden. Eller den ser ut exakt som en pinne när den sitter på en gren. Så här, mycket svår att upptäcka. Det här då, det här är en rödspätta. En rödspätta, den har faktiskt lite kameleontegenskaper. Den kan ändra färg på ryggen här efter vad för underlag den råkar simma på. En rödspätta det här alltså. Det här är en horngroda som ser ut väldigt mycket bara som vissna löv. Horngroda kallas den för att den har små horn här framme vid huvudet. Ja, då kanske du ser att det är ett öga där också faktiskt. Det här är väldigt väl kamouflerad också i bland nerfallna löv på det här sättet. En annan typ av färgteckning är varnande färgteckning som också kallas för aposematisk. Den här varnande färgteckningen den säger: jag är giftig eller farlig, ät mig inte. Och ett exempel på det ska jag visa upp, det är monarkfjärilen. Jag ska bara säga att det här är ju anteckningar som jag vill att du ska ta i din anteckningsbok också. Monarkfjärilen nu då, nu blir det en hel del bilder bara så det är inte mycket för dig att anteckna faktiskt. Men jag ska berätta om monarkfjärilens liv. Den lever på en ört som kallas för sidenört och den har vi här. Och där har vi också ett litet ägg som ska bli till en larv och så småningom en fjäril. När larven växer upp så äter den utav den här sidenörten. Men sidenörten den producerar en växtsaft som är giftig faktiskt. Det är bara det att monarkfjärilens larver den klarar av att äta det här giftet utan att ta skada. Och faktum är att den till och med lagrar det här giftet i kroppen. Så att när den blir till en fullvuxen fjäril så har den kvar sidenörtens gift i kroppen. Vad gör det för nytta då? Jo, då ska vi titta på hur det ser ut när monarkfjärilen möter en blåskrika. Här är en blåskrika som gärna äter insekter. Den här blåskrikan den har aldrig träffat på en monarkfjäril innan. Och så får den en monarkfjäril att äta. Det gör den ju gärna. Mums, tack så mycket, säger den. Och petar i sig hela monarkfjärilen. Men efter ett tag så börjar den visa upp tydliga tecken på obehag och till slut kräks den faktiskt också. Och efter det här som man försöker ge den en monarkfjäril till så säger den tack men nej tack, inte igen.
Vad gör nu det här? Jo, monarkfjärilen, den har en väldigt tydlig färgteckning, röd, orange sådär. Och det gör att blåskrikan känner lätt igen den. Så ja, kanske en monarkfjäril gick åt. Men gener, de gener som monarkfjärilar delar med varandra, de överlever bättre tack vare att monarkfjärilarna inte blir så gärna uppätna utav blåskrikor. Då kommer vi in på ett begrepp som kallas för mimikry, och det är när en art härmar en annan. Nu ska jag visa en bild på ett djur, och jag kommer bara visa den en kort stund för att du ska bara se den en kort stund och fundera lite på vad det är för någonting som jag visar. Bilden kommer här. Kan du se den? Visst liknar det där lite grann en orm. Men om man tittar riktigt noga så ser man att det är faktiskt inte en orm, utan det är en larv, en ganska stor larv. Och när den känner sig hotad så sticker den upp bakkroppen på det här viset. Och det ser ut som en orm om man bara tittar snabbt på det. Och en fågel som är på väg att äta den här larven kanske tänker sig för en extra gång och säger: hej, ho, en orm, nej, där vill jag nog inte äta i alla fall. Så att då hinner den här larven kanske sätta sig i säkerhet från den glupska fågeln. Så här har vi ett exempel på mimikry, när en art härmar en annan. I det här fallet en larv härmar en orm av något slag. Vi ska gå lite närmare in på det där och definiera några olika saker. Müllersk mimikry här allra först, efter en biolog naturligtvis som hette Müller. Och Müllersk mimikry, det innebär att två stycken giftiga eller illasmakande arter liknar varandra. Och det här innebär ju att en predator får svårt att skilja de här två arterna från varandra. Så de så att säga hjälper varandra att överleva bättre. Vad betyder det här? Jo, har vi en blåskrika som redan har ätit en monarkfjäril, det är det jag ska ta som exempel nu, monarkfjäril och viceamiral, så får den, den vill ju inte äta fler monarkfjärilar, men den vill faktiskt inte heller äta fler viceamiraler. Här till vänster har vi en monarkfjäril, den smakar illa, och här till höger har vi en viceamiral, de smakar också illa. Och de ser ju nästan likadana ut. Så det är lönsamt för dem att likna varandra, för då får de större fitness, de får större chans att slippa bli uppätna utav blåskrikor till exempel. Och andra insektsätande fåglar. En annan typ utav mimikry är det som kallas för batesisk mimikry. Och det är efter en biolog också som heter Bates. Så det här uttalas alltså batesisk mimikry, inte batesisk, utan batesisk mimikry. Det innebär så här att även de djur som inte är giftiga eller farliga luras genom sin färgteckning. Ja, de lurar predatorer att de är giftiga fastän de inte är det. Och ett exempel på det, vi ska titta på bi och geting versus blomfluga. Här har vi först bin och ett bi och en geting. Du känner igen dem här. De har ju båda en aposematisk färgteckning. Gulsvart här, de syns tydligt, de varnar. Jag är farlig, jag sticks. Ät inte upp mig för det gör ont. Och det här känner du till. Kanske har du hemma en sommar också sett den här. Det här är en blomfluga. Den är inte alls släkt då med vare sig bin eller geting. Och den sticks inte överhuvudtaget. Den är fullständigt ofarlig. Men den har sån här färgteckning så att den ser ut som om den är farlig. Men det är den inte. Men tack vare den här mimikryn, den liknar alltså andra stickande insekter, så kan den klara sig lite bättre och slippa bli uppäten lite oftare. Bytesmimikry då? Ja, det är någonting som man också kallar för aggressiv mimikry. Det innebär att med hjälp av sin färgteckning så försöker en organism lura till sig ett målmat. Och ett exempel på det, ja, det är marulkens fiskespö som ser ut som en larv. Då måste vi ta och titta på en marulk, hur den ser ut. Marulkar, de är kanske universums fulaste fiskar, men de smakar gott när man har dem på middagsbordet. Dessutom så är de roliga då därför att de utövar en typ av aggressiv mimikry. Ser du här framme? Här har den som ett litet fiskespö. Det här ser ut som en liten gosig larv som en annan fisk kanske kan tänka sig att äta. Fisken kommer förbi och tänker, mums, här blir det mat till mig. Men istället öppnar marulken sitt stora gap och slukar fisken som blir lunch istället. Livet kan vara hårt ibland i haven, men så är det.
Bytesmimikry kallas detta alltså för, eller aggressiv mimikry. En annan typ av aggressiv mimikry hittar man hos en typ av putsarfiskar, och då framförallt de putsarfiskar som är bedragare. Det går till så här. Här har vi en lite större fisk som när den ställer sig i en viss position så visar den upp att nu är jag redo att bli putsad. Och då kommer det sådana här lite mindre putsarfiskar och nyper av parasiter och annat som har fastnat på den stora fisken. Den får alltså en rengöring, en tvätt, en genomgång för att bli finare kan man säga. Och så här ser putsarfisken ut i lite större bild. Det här är en putsarfisk utav släktet Labroides. Men då finns det då alltså luringar också som ser ut så här. Här har vi en bedragare. Det här är en fisk utav släktet Aspidontus. Och som du ser så är den ju väldigt lik den här putsarfisken. Men den tar inte bara och nyper av parasiter och sånt också, utan den tar sig faktiskt en munsbit utav den stora fisken där. Så det här är också en typ av aggressiv mimikry, för den liknar ju väldigt mycket den riktiga putsarfisken här. Allra sist nu ska vi då också tala om sexig färgteckning. Sexig färgteckning, det är för att visa upp sig och visa att jag är snygg. Jag har en tjusig fjäderdräkt. Jag är tillräckligt väl anpassad till min miljö för att kunna lägga tid och kraft på att få en så här tjusig fjäderdräkt. Därför ska du para dig med mig. Så ju sexigare fjäderdräkt, desto mera vill honor para sig med den här tjusiga påfågelhannen till exempel.